夜部门。下来。夜部门。Ja, vad var sådana ströngrövar då? Ja. Fy fan. Har du gått och cyklat hela biten då? Nej. Cyklade du hela biten då? Nej, jag gjorde inte det då. 302 meter ska det vara den här biten då. Höjd. Har du cyklat hela vägen eller? Har du cyklat hela vägen? Nej. När ni gick upp där, första branten tar ni. Ja. Och sen... Plattar du ut lite. Och så kommer en brand till där. Den har vi inte kommit upp. Ja, finns cykel längs med sjön. Ja. Eller tjärna. Ja, visst. Det gör det. Ja.